What's up, motherfuckers? Yes. Nej men gud, så får jag inte säga. Nej. Vilket ord. För så har jag inte fått typ gett jättegodkännande godkännande till att säga så? Jag har att du jo, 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 jo. fick kritik för, för det någon gång på Youtube. Jo, och ja, sen... Nej, men jag själv har gett mig godkännande att säga så. Jaha, det är du själv? Okej. Okay. Ja, ja. Och men, men plus, det var ju någon som bara “det låter så otrevligt” eller flera kanske har sagt det, att det låter väldigt otrevligt när jag säger “motherfuckers”. Men jag menar ju inte liksom att ni är mammak***are. Alltså, alltså, det är bara någonting jag säger. Det är ju inte ja. så att jag menar det, att någon är en mamma. Eller vissa kanske är det. Det måste ju vara de som känner sig träffade. Som för blir det. ja Men jag kan ju gå runt och säga att folk är ja. Ja, mördare. Fast de inte är det. För att jag menar ju inte det. Kom nu lilla mördare. Ja. Ja, Varför var skulle man säga så? Du <laughs> fattar principen? Ja, ja, ja. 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 ja men exakt. Nej jag, jag skojar. Mm. Jag har inget emot att du säger så faktiskt. Men, ja. Nej men eh, i alla fall. Hej och välkomna tillbaka till Kan du relatera? Det här är då avsnitt tre på säsong, säsong tre. Ja. Mm. Så det, vi är verkligen igång nu. Det känns faktiskt ja. jättebra. Ja, jättekul. Ja, jag hoppas att ni, det vet ju inte vi än, men att ni har uppskattat att vi har haft vår första gäst. Ja, precis. Ja, ja det släpps ju, ja, när vi väl in där och inte det släpps än. Nej. Så det blir kul att få se responsen på det. Mm. Och ni får gärna kommentera vem ni vill bli vår nästa gäst. Ja, verkligen. Oh, jag var på gymmet idag för första gången på 20 dagar. Ja. Jag, det var 20 dagar var det sen. Alltså, det var ju för att jag var sjuk i halsfluss. Mm. Jag, vet inte om, jag har pratat jättemycket om detta på sociala medier, att jag var jättesjuk. Då hade ja, halsfluss. Det var en ny nivå av sjuk. Men jag har aldrig varit så sjuk på hur många år som helst. Alltså, när jag var liten nej. var jag var väldigt så här, sjuk ofta. Men alltså så här. jag hade så ont att jag grät i min hals, i mina mm. öron. Och Jag alltså, jag, nej, jag kunde typ inte ens stå upp. Alltså, ja, det var nej, alltså fy fan. Jag, såg och hörde på dig hur dåligt du mådde mm. så att det var inte aj, kul. Nej, det var riktigt illa ja, men det sjuka är ju att du liksom inte har smittat någon nej. Eller. Nej, jag vet. Nej. Det, jag, Johannes blev inte ens smittad när han var eller han kanske blev det men att han inte fick så mycket symptom eller någonting ja. i så fall men för att han blev ju, jag tror att han hade, alltså jag vet inte om han hade lite huvudvärk och kanske feber någon dag bara mm. och sen var det ingenting mer med det men ja för att jag blev då sjuk en fredag började jag känna av att jag hade ont i halsen. Mm. Då. Men sen var det inte förrän på måndagen då jag typ kände att okej, okay, jag är verkligen sjuk. Eller jag insåg nog det redan innan men jag ville inte inse att jag var sjuk. Jag tänkte mm. att nej men det är bara är någon liten förkylning, det försvinner. Eh, men sen då på tisdagen var jag jätte, sjuk och fick ju då, eh, gick och provade mig och det var halsplus och fick ju då uh. penicillin. Eh, ja. så att, och här så var det så att jag skulle på lördagen sen åka till London. Ja. Så att jag tänker att det här är lugnt, jag hade fått penselin, jag kommer hinna bli frisk. Och så, Men icke. Alltså på fredagen mm. då var jag så brutalt sjuk för det här jävla penicillinet jag fick funkade inte. Nej. Så att jag blev inte frisk. Så att jag var tvungen att ställa in Londonresan mm. som jag och min kompis då, Sofia hade sett fram emot så länge. Ja, alltså jag kände verkligen det här på mig, att mm. du inte skulle kunna åka. Mm. Jag verkligen tänkte på det, du, bara, du kommer ju fan inte kunna åka iväg. Men du hade verkligen hoppet upp uppe ja, ja, ja. när du in, pratade om det, det så Jag bara jag säger ingenting, vi får väl bara ja. hoppas att ja, ja, ja. det kommer iväg men du var så jävla sjuk att jag mm. tänkte att det blir fan svårt ja. att hinna med. Nej, men Jag, jag. Det? Ja. jag bara ja. ser. <laughs> vi försöker ordna upp språket här. Ja. Ja. Ja, ja. Nej, men, så att det var ju väldigt väldigt tråkigt men vi har på bokat en ny resa så att vi åker i oktober mm. istället så att det blir också kul. Men jag såg så fram emot att gå runt i London i så här små sommarklänningar nu får jag ju uh, inte göra det. Nej, då, och det blir tyngre packning med jackor och sådär. <laughs> så. uh, mm, och jag har ju redan shoppat upp nu alla pengarna som jag hade sparat. Jaha. Ja just det du har fan shoppat mycket nu uh, sen ja, du frisk. Jag vet jag behövde ju tröst shoppa och uh, så. Så att eh, ja men shit happens. Ja <laughs> uh, shit happens. Men ja det finns nya pengar att hämta. <laughs> <laughs> det är väldigt tur det. Ja. Uh. Det är väldigt tur det. <laughs> ja. Ja ah, men så, okay, så det är därför mm. du har inte kunnat vara på gymmet. Hur känns det att vara tillbaka? Då? Ja, det känns jättebra. Faktiskt. Mm. Men gud vad jobbigt. Allting var så jävla tungt. Ja. Mm, men det blir det så ja. fort man kommer tillbaka. Så. Mm. Ja. Så, så var det med det. En annan grej som jag kom på, som inte alltså, har ingenting mm. med det här att göra. men mm. Vi har ju släppt för vårt första avsnitt på våld också. <gå> ja just det. det kanske vi ska säga? Ja, det kan vi ju säga. Ja. Faktiskt. För att i förra vi... Nu ska vi se. Nej, vi har inte nämnt det. Förrän. Ja, det, blir inte, det är jättebra att vi nämnde det nu. Mm, men jag, att jag tänker att vi kanske där. kan länk, alltså lägga en länk du, till det i beskrivningen. Jag tror att vi kan ha sagt att vi skulle göra det i förra avsnittet också men jag glömde Aha. göra det. Men jag har lagt den där nu. Okay, men vi kan lägga även här då. Ah. Eh, och då. Nej, nästa har inte kommit ut än va? Men det lär komma ut om en vecka. Nästa avsnitt på Void. Del två om mitt psychoex. Eller två ja, veckor kanske det här släpps, ja, ah, Exakt. Kanske två veckor ja. kvar. Whatever. I alla fall så då, om ni klickar in på den första länken och skapar ett konto så kommer ju ni ni märka när det kommer del två. Ja precis och glöm inte att vi har en rabattkod också. Mm. Just det. Kan du relatera 50 ja, så precis. får ni 50% rabatt. Eh, första månaden. Första månaden. Mm. Och det här är giltigt i ett år. Mm. Eller precis. året ut kanske det var. Så utnyttja den mm. om ni inte är medlemmar på Void längre. Mm. Eller redan. Och, redan. <laughs> och, vill, och vill kolla på den Ja videon. precis. Helt enkelt. Evelyn, nu måste du berätta för mig. Vad är det för polisgrej? Ja, jag har bara sagt att jag ska nämna en polisgrej. Men alltså att ja okej, här var det. Eh, för några veckor sedan så var jag på um, utebio. Oh, ja, ehm, så nice. Alltså, det var min dröm att gå på det. Ja men det, det, det var faktiskt jättetrevligt. Det var min sambo som överraskade mig. Jag hade mm. ingen aning om att vi skulle. Han hade nämnt att det skulle vara massa utebios den veckan. Mm. Men jag hade förträngt det helt så jag bara, ja det är en överraskningsdejt. Gud vad han har med sig grejer Nej, och kylväska. Jag hade så... inte en aning. Jag hade helt förträngt det, men det var alltså jätte, jättemysigt. Vi såg Mamma Mia. Ja. Och eh, Jag gillade konceptet. Alltså, jag, vet inte, jag tror jag varit på Uteby när jag var liten. Mm. Typ, men, ja. så det var jättetrevligt. men det jag skulle säga, den här polisgrejen, det var att när vi ska ta oss därifrån mm. så bokar jag en taxi som mm. jag står och väntar på. Och... Eh, så kommer det, alltså så här, i och med att det var så himla många människor som var mm. på den här utomhusbion och alla skulle typ ta sig till andra sidan vägen för att det var ju tunnelbana och pendel och hit och dit. Mm. Så att eh, övergångsställena är väldigt trafikerade i människor. Ja. Ehm, och från ingenstans så kommer det en polisbil mm -hmm. och bara lägger sig på tutan men sänker inte farten. Så jag ser bara hur människor bara springer över stannar och från där jag stod ifrån så alltså det såg ut att vara alltså på gränsen och det såg också så sjukt ut och jag jag, jag, jag kollar ju runt på alla runt omkring mig och alla, mm. alla hade liksom haken i marken bara what the peep mm. för att det såg så sjukt ut att han lägger sig på tutan när han ändå är relativt nära övergångsstället mm inte bromsar utan bara kör. Men gud! Ja, Så jag undrar verkligen om det är någon som lyssnar på det här som var någon av dem som gick över övergångsstället just då för att alltså. Det såg jättesjukt ut. Ja, och särskilt när det gäller liksom Hur polisen. Hur fort åkte polisen? Jättefort, alltså mycket snabbare än de andra bilarna. Man hann inte reagera förrän han la sig på tutan och folk bara sprang över. 40, 50, 60? Eller? 30, Inge, ingen. Ingen. Aning. Ingen aning. Vad var det Du hastighetsgräns, alltså gränsen på vägen? Eh, nej, nej jag har ingen aning. Jag okay. har faktiskt ingen kan kanske, 40? Alltså det okay, var inte ah. liksom en 60-väg kanske. Nej men, men 50, han körde ju är port, snabbare. Och jag har inget minne heller av att han hade liksom, han hade ju inga sirener på. Och, och jag har ensam? inget minne av att han hade blåljus. Nej man, jag, alltså jag har inte se. Nej. Alltså och, från att han tuta till att han var på övergångsstället var så ah. kort. Så att, alltså, man fick ju puls av att bara se ja. det där. Och, Gud vad ja, läskigt. Jag tyckte att det, var, alltså, det såg väldigt märkligt ut ja. att polisen gjorde så. Jag förstår ju om polisen har bråttom. Men man kanske sätter på sirener då innan och ändå såhär. Ja, inte, det var inte sirener in, på. Nej och kanske inte gasar. Eller så här håller gasen när folk går över för det var ju så många som gick ja. över. Um, ja. Så, ja. det, ja, det var läskigt. Det tyckte jag var Gud. faktiskt jättemärklig Ja verkligen, det var mm. det. En annan grej, det kom jag på nu. Det hade jag inte ens tänkt ta upp. Ska jag göra det? Jag vet inte ja. När jag stod där också så kom det förbi några grabbar. Okay. Eh, några på Voi, några goendes. Ja. Och De hade ett sånt här typ sexpack med öl okay. som man köper på Ica. Ja. Alltså, det är inte så mycket alkohol. Som, ja, de som man köper på Ica. Och de här killarna såg ut att vara mellan typ 12 till... Någon kanske var 15. Ja. Ja. och sen så ser ju de en annan polis längre mm. fram. En av de här killarna, som ser jätteung ut, mm. kommer på sin voj, stannar och bara – oh, shit – Aina! Och ställer mm. den här backen med öl vid mig. Och jag bara... Uh -huh. Och De här killarna liksom stod kvar liksom som i en klump runt mig med den här ölen på marken. Och Jag bara... Vad sker? Alltså så här, jag fattar, så här, Det hade ju inte med mig att göra. Nej. Utan De råkar se polisen då. och de Ja. väljer att stanna kvar och ställa ner ölen ja. där och då. Men det blev ändå så märkligt. Och sen när de då ska be sig därifrån då åt andra mm. hållet där de kom ifrån. Så alltså då, då har jag ändå så här kollat lite på de här killarna och fattat att så här ni minderåriga, ni, ni ska inte mm. ha det här. Och då säger en kille till den här killen som ställde ner ölen mm. som ser ut att vara jätteliten bara Alltså vad pip gör du här ens? Du är typ 12. <laughs> sa de det till dig? Nej de sa det till den här, till en av killarna. Men alltså den killen som var äldst kanske var 15. Men vad Säger de så till varandra? Mm, han sa så till sin kompis. Och Det kändes lite så här som en match grejer kanske för att jag stod där och han ville verka var äldre fuck? än vad han var. Oh, jag jag vet vad. Inte. Men också så här... Var märklig. Ja. Alltså, det såg jättemärkligt att ens se de här unga killarna med öl ah, sådär. och paniken av att polisen kom. Ja, ah, exakt. Polisen är ute efter dem. Ah, <laughs> man, man tror ju typ det. Ja, men det tror ju jag med så fort jag sätter mig i bilen också. Ja, mm. <laughs> ah, precis. Eller man ska gå in på Arlanda. Ah, man har absolut ah. ingenting på sig och har aldrig haft, men ändå när man, man går igenom så... kontrollen så alltså, bara... paniken man så paniken och helt skakig. Liksom bara, ah, tänk om någon tänk har lagt kallan i väskan. Jävla sjukt. Jävla sjukt. Nu måste jag ju även berätta om min Road Trip ja, jag hade. Såklart. För att jag har ju nu då varit och levererat Pradaväskorna till vinnarna ifrån min tävling som jag hade då på Instagram. Mm. Så att det har jag gjort. Det gjorde jag nu för någon helg sedan. Så jag tänkte berätta lite om den road Tripen idag. Mm. Så att jag hade ju tur att vinnarna inte bodde jättelångt bort. Jag hade ju verkligen tänkt att vart än i Sverige de här bor så kommer jag åka dit. Uh, om man inte Kiruna och Haparanda liksom. Oh, nej, det, jag hoppades ju verkligen på det och jag hade ingen aning. Så när jag skrev till maskinen här jag bara vart bor du någonstans? Och, så bara, Håll tummarna. Uh. och det var Karlstad och Yxkullsund. Mm -hmm. Och Karlstad ligger i, där tre timmar och tio minuter från mig mm. där jag bor. Så att då åkte jag först till Karlstad på lördagen, jag åkte på förmiddagen med min kompis Josefin. Och Så då åkte vi dit, lämnade av den väskan. Och, men alltså jag var så nervös. Alltså jag var mm -hmm. helt skakig när Fattar jag skulle det. lämna över väskan. Så Jag kände mig så stel, jag tappade orden och var så här, kände mig typ Gud, hoppas inte inte tyckte jag var typ, otrevlig. För jag, kände att, jag kände mig inte tillräcklig bara så, här, uh. när jag, så Men hon var i alla fall jättegullig och eh, blev ju jätteglad. och sånt där. Så det är ju jätte, jätteroligt. Verkligen. Och, eh, det var ju väldigt uppskattat också att jag åkte och lämnade väskorna. Ja, såklart. Så, men jag kände att är... jag kan ju inte Kn vad säger, knuggla ner dem i ett paket. Alltså det bäst, det är ju här, jag vill inte att de ska, påsen ska bli skrynklig för den är väldigt fin. Och så mm. Så ja, jag um, mm. var helt skakig då. Men det är bra. Jag tror verkligen mm. att hon hade förståelse för det. Alltså, ja. Och om man följer dig så vet man mm. kanske också att det här sociala inte är Min din alltså, tryggaste punkt. Nej så. exakt. Ja. Men det kändes ändå liksom bra. Mm. Um, så att efter det då så åkte vi till Jönköping för att Yxkullesund ligger en timme från Jönköping. Så mm. det ligger en timme till neråt. Så att Jönköping då ligger typ 3,5 timmar kanske från Karlstad. Så att då åkte vi från Karlstad ner till Jönköping. Tog in på hotell där. Gick mm. ut och gå åt middag. Tog två drinkar på ett annat ställe. Och jag träffade också så mycket bara gulliga tjejer som kom fram och pratade med mig ja, och, och killar eller? och sånt. Så det var jättekul. Och det här är nu som jag kommer att berätta om är... Nu får ingen tolka det här fel. Liksom att jag, för nu vill, det, det jag vill komma fram till med det här är att jag verkligen uppskattar det här jättemycket mm. och det är att det kom fram en kille från Onlyfans mm. för att som jag har sagt tidigare så händer inte det ofta det har aldrig hänt mig det här är den första gången det var någon på riktigt som kom fram från Onlyfans den andra gången var det bara en kille som sa det för att bryta isen. Mm. Så, så att ja och det var ju därför så, jag tyckte att det var lite här... då undrade var han därifrån eller mm -hmm. inte. Så, inte för att ja. jag så, är dömande om du kommer fram till mig och säger att du följer mig på olifans och alltså, visar din uppskattning till mig, det klart jag blir glad. Så. Mm. Och den här killen han var jättegullig, han var lite full och så. Men han verkligen säger det att eh, ja men han brukar köpa min olifans ibland och sånt. Men hur gammal var han? För fråga? Eh, men, kanske Alltså, mellan 25 där... och 30 kanske, okay. något sånt tror jag. Han var ju, alltså, han var ju ganska full. Liksom så, så det var väl mm. därför. Han var ju väldigt gullig bara, det är min uppfattning av honom. Han var så, så, så gullig. Men han såg annars liksom så bra ut också. Så där, så det var... Inte att Jag tyckte mm. annars att han var, Alltså folk tror ju typ att det är massa konstiga människor som följer på Onlyfans och sånt. Men alltså inte nu för att han hade varit konstig för att han var ful eller nåt men jag menar att han, han, det är ju, han var ju en helt vanlig kille. Men det där tycker jag är lite konstigt för att, eh, att folk skulle tänka så, att det bara mm. är konstiga människor mm. och gamla gubbar ja. som köper Onlyfans för mm. att samtidigt så är det väl väldigt omtalat bland tjejer att män är porrskadade och kollar så mycket på porr. Ja. Och det innebär ju liksom så pornhub och sådana ja. sidor. Men vad är det som säger att de inte skulle köpa Onlyfans då? Alltså jag ja. förstår vad jag menar, att tjejer har liksom en bild av att killar kollar på jättemycket porr men de tänker att det bara är konstiga människor som köper Onlyfans. Ja, ja jag, vet. Nej, jag vet inte hur det går ihop. Faktiskt. Mm. För det här var en ballig kille. Liksom så. Men jättetrevlig mm. och jättekul. Bara att, eh... Ja, det förstår jag. Så, alltså, jag blev men, bara men det jätteglad. är ju roligt också, för att, så här, eh, när man dricker så blir man ju lite modigare. Ja. Och Man brukar ju säga det att så här, en onykter mans ord är en mm. nykter mans känslor. Har ja, hört Nej, det har jag inte hört. <laughs> men ja. Mm. ja nej, men, så Det var faktiskt det var lite roligt. Ja. Mm. Kul. Så att eh, men eh, sen då dagen efter så åkte vi vidare till Yxkullsund. svårt mm. måste säga. Yx ah, du, jag säga, Yxkullsund. du har aldrig hört av det innan. Nej. Men eh, hon bodde jättemysigt, alltså väldigt, så här, det var ju mitt ute på landet och sånt. Mm. Så något sånt där hade jag ju kunnat tänka mig att bo sen. Mm. En, men eh, vi får se när det blir. Men jag hade ju gärna bott lite ute, ute på landet. Mm. Eh, så här, Stort hus med kanske någon häst och sånt. Ja. Jo, som många kanske vet. Men i alla fall. sen åkte vi då vidare hem till Stockholm igen. Um, så att det var en väldigt, väldigt trevlig resa måste jag säga som gav mm. mig otroligt mycket glädje och energi och sånt där. Ja, så att, um, Det var bara en väldigt uppskattad resa och jag vill bara återigen säga tack så mycket till um, alla som var med och deltog i min tävling och som följer mig. Ja, verkligen. Alltså jättefint. Både, alltså dina följare är ju jättefina mm. men också du. Alltså jättefin. Ja initiativ ja. av dig att göra som du har gjort. <laughs> Och jag kan ju bara tänka mig hur glada de blev när de fick väskorna. Ja. Ja. ja, jag vet ju hur glad jag blir när jag köper mina väskor. väska uh. älskar ju väskor. Ja, alltså, fan. alltså Det är inte varje dag man vinner en Pradaväska. Liksom. Nej. Nej. Nej, <laughs> <Precis>. så att <laughs> ja, väldigt ja. fint. Väldigt roligt som jag dock i efterhand nu har insett att det kanske inte var, är så allvarligt. Det här behöver inte vara helt sant i varje fall. Nej. Men det som hände var att eh, du och jag var ju på kontoret. Ja. Mm. Och så, jag ju, ja berätta. Mm. Ja, så jag hade glömt min vape. Så här, för jag vaper ju lite ibland. Um, så att jag hade glömt min vape och så har jag en vape på kontoret. Men den har stått där ett tag typ, så jag har känt lite att jag vet inte. Bara. Men jag skulle ta upp den och röka då av den. Det var väl inte min så här favorit. Och så precis när jag ska börja röka den så ser jag att det ligger liksom små klumpar i den. och Jag tänker att det här är... så här, för, för att ofta, Det här händer ju typ hela tiden. att det, om Man ser i själva munstycket att det ligger som små bruna fläckar. Typ. Mm. Och Jag har aldrig så här, tänkt på det. Jag kanske har tagit bort om det har legat något lite högt upp eller så här, blåst lite på den. Mm. så. eller så. Jag har tänkt att det är typ olja eller ja, nånting av typ, exakt. I, liksom. Men precis, exakt det jag har tänkt också. Mm. Um, så inte tänkt på det mer men här då på den här som har stått på kontoret så ser jag tydligt och klart att det är flugor. Alltså små jävla flugor som, typ har in, ja, som har krupit in i det här munstycket liksom och ligger där. Mm. Um, så den vapen åkte ju ut i soporna. Men det här är så äckligt för det är ju faktiskt alltså, det, det är sött förmodligen. Alltså exact. flugorna dras sig ja. till, precis som att de dras sig till bananer. och liksom, ja. sånt. Men det var så jävla roligt mm. för att du sa till mig typ här. Evelin, vill du veta en äcklig sak eller vill du veta en sjuk sak? Något sånt. Jag bara ja, liksom, vad är det nu då tänkte jag. Och du var helt casual. Du vet de här klumparna i munstycket på en vej det är flugor. Jag bara va? Ja, va? Jag, jag var så inte beredd på att det var det du skulle säga och att du sa det typ som att du var glad. Jag bara, driver du? Jag bara, Då och, så det det visar du. och så ser man liksom där den här vapen har stått, så ligger det också en massa döda flugor runt. runt som jag bara, och jag ja. trodde, I och med att du sa det med den tonen mm. så blev jag verkligen så här... Tänker du röka ur den där? <laughs> liksom. Eller så här, bryr du dig inte? Ja. Det är för jag frågade. Jag bara, du ska väl inte röka ur den där? Det var, ja. Ja, mm. <laughs> jag försökte tänka det men jag sen kände bara, nej jag vill inte uh, riktigt det. Den hade som sagt stått här ett tag. Men undrar hur många gånger jag ändå har gjort det? rakt ur den. Ja, men det här flugor. måste man, alltså, man vill ju så ha reda på det. Är det fluggoderi uh. Långt i? Mm. Där man inte ser, när det ser ut som att det är olja uh. eller är olja? För att jag får ju för mig att de Blandade här plupporna är lite orange uh. hållet. Uh. Inte ja, att ju det är, det, är, det, liksom det är ju ofta. svarta flugor. Men det var det ju här med. De här var ju typ röda flugorna. Lite orange. Ja, bruna typ. Jag kan lägga in, om ni kollar på youtube så kan jag lägga in bild på Mm. Det här är för att jag tog bild. Men, så det behöver inte vara i varje fall men det mm. är nog en del fall alltså där man undrar, tror att det alltså är olja och så, man är man är man... Och så det Tänk hur många som så röker fluga då. Exakt, men jag menar ja, Vidrigt. Ja, jag menar så riktigt äckligt. Ja. Ja. Så det var det. Den lilla mm. informationen. Mm, den kan nog vara mm. bra att lägga på minnet för er som vejpar. Ja, jag tror det. Det är nog inte jättehygieniskt. Det är väl inte vejp uh. i sig alltså heller. Men tänk att suga och <tryck> Uh, bara, man känner hur den bara flyger in i lungan. Usch. Uh, nej. Uh, fy fan. Uh, jag såg en grej på Tiktok som jag blev lite så. Här, ah mm -hmm. men du har väl inte tolkningsföreträde? Okay, uh. Uh, för det var då en kille som sa att han inte förstod och tyckte att det var orimligt och töntigt att tjejer inte våga gå till gymmet eller att tjejer inte vill gymma. Och han menar väl på att män är inte farliga och män är så bra. Typ. Ja. Eller något sånt där. Och jag tänkte att jag typ ville prata lite om det för att jag mm. kom att tänka på då anledningar som hade kunnat vara en orsak till att man inte vill gå mm. till gymmet. Alltså dels så finns det ju de här sakerna som alltså osäkerheter både kring sitt utseende, mm. osäkerheter om man gör rätt, ja, hur man gör med maskinerna. Alltså, det finns ju mycket sånt. Mm. Och sen bara generellt, att killar... Det känns som att killar kanske kollar ja, på en. Ja, många gör ju det faktiskt. Mm. Det, är, det faktiskt. är ju så. Men utöver såna här grejer mm. så händer det ju faktiskt grejer på gym. Mm. Alltså man blir ju utsatt som tjej. Mm. Så det är ju inte bara en så tanke, en fantasi mm. Nej. av att men kollar och vill mm. saker utan det händer ju mm. och jag tror för att jag kom på flera sådana situationer som mm. jag har hamnat i och jag kan tänka mig att du också har det. Ja. ja. Och så är det ju så här att jag, jag kan inte gå in alltså kanske helt mm. på saker som har hänt. Nej. Förklara djupt vad de här personerna är för några. Nej. Det kan jag inte göra. Nej precis. Men jag tänkte ge några exempel. Mm. För det första så var det särskilt en man, mm. som skrev till mig flera gånger mm. när jag gymmade på eh, ett gym jag gymmade på hemma ja. då i Örebro. Eh, han skrev till mig flera gånger under tiden jag var på gymmet och när jag hade kommit hem från mm. gymmet. Eh, saker som att eh, oh, det är så svårt att koncentrera sig när du är på mm. gymmet och kan du sluta vara så snygg på gymmet, jag klarar inte av att ta i ens. Och såna här grejer. Och den här mannen hade ju någon så här konstig profilbild så jag kunde mm. inte liksom såhär... Alltså jag gymmade ändå. Ens. Nej precis. Och då gymmade jag samma tid varje dag mm. i princip. Men jag visste inte vem av mm. de här männen är det som kollar på mig, som går in och skriver till mig. Mm. Alltså bara det är en obehaglig känsla att någon iakttar mig på gymmet och mm. i princip Alltså nästan nu höll jag på att säga uh. kommer över att se mig. Men det är, uh -huh. inte, det är liksom, ja. det, Han har inte sagt att han har gjort det, men det blir den känslan som han han blir hos mig. Att har såhär, oh, jag kan inte ens ta i. Alltså, okay, blir du så upphetsad? Mm. Det är ganska... Nasty, ja, och liksom att skriva det. Skriva det. Mm. Mm. Så. det är ju ah. som att du har... Alltså, det är typ jävla vidrigt. Ja men typ alltså, som att han tror att jag skulle bli glad mm. av att höra det. Mm. Man kan ju skriva en gång kanske. Hej jag har sett på gymmet och ty, tycker du är så fin. Vill du... Ah. Är du singel? Typ så. Och sen om du inte svarar då är du ju antagligen inte intresserad och då kan behöver man inte skriva mer. Exakt. Men det hade ju varit normalt. Men, mm. men sådana här beteenden är ju inte normalt. På det så är det också så att, alltså som jag sa, Gymman man som jag själv, ensam tjej, mm. varje, varje dag samma tid mm. så är det ofta samma personer där. Mm. Och det kan bli, man börjar med att man en snubbe hälsar, mm. man hälsar tillbaka, man får någon kommentar, snyggt jobbat, och mm. oh, du lyfte tungt idag, och så här, eller såhär shit mm. typ. Men det där har ju ofta övergått till att personerna tror att man har någon typ av mm. relation på gång, alltså ja. att det liksom börjar hetta till eller så här, mm. ja, att det blir mm. någon sån här gymflört och ja. att det alltså jag vet inte, att det ska vara något eh, alltså vuxenmysigt i det. Förstår du ja, vad jag menar jag då? Att så här ja, vi är på mm. gymmet och vi ser varandra svettas och, ja. alltså en sån känsla. Ja jag fattar vad du menar, för det här händer verkligen. Mm. Och sen typ så här, är det inte alla såklart killar och, i alla situationer. För att, så att, bara så att folk, inga killar ja, blir kränkta alltså nu. Ja det gud alltså, det förutsätter jag ändå att folk fattar. Ja. Alltså det här handlar ju om sånt som kan hända, som kan mm. vara en anledning mm. till att Alltså tjejer har belägg för att tycka att det är lite jobbigt. Ja. Typ. Men sen är det ju alltså, långt ifrån alla mm. män. För att Jag har ju också lite exempel här från mm. då. För jag tränar ju mycket på samma gym och har gjort det länge. Och även min mamma tränar ju där. Så att det har ju typ blivit och ofta samma tider. Att mamma och jag är kompis med typ alla på jag känns det som. Så att det har ju mm. blivit också att jag då har börjat hälsa på folk och sånt. Och då är det ju ändå många killar och sånt där. Och jag märker det när det är på ett obehagligt och flörtigt sätt. Mm. Än när det är på ett vänskapligt sätt för att vi mm. är där varje dag. Nu är vi, då blir det liksom som alla känner alla mm. lite, alla hälsar på alla för att alla är där samma tid och sånt. Mm. Men som sagt det är, man märker skillnad på ja. sättet det är på. Ja, och ofta så smyger det sig på. Ja och precis. Blir värre, liksom. Och man ger dem ändå såhär kanske fingret till genom att säga hej och sen tar de hela handen genom att mm. hålla på och det blir ska tro någonting typ. Mm. För Jag har ju också varit med om att det var typ en kille som var där ofta och kom hela tiden fram till mig och skulle prata med mig om hur, alltså att jag var så fin och mina tatueringar och, mm. och sådär. Mm. Nu vill inte jag gå in i mer detalj liksom, riktigt för att jag vill inte att personen ska känna sig träffad eller någonting sånt där. Nej du Men, kvar där. Ja, och sen att fått beröm av mina tatueringar det har ju hänt liksom en hel del så att det är inte bara är en person som har sagt det. Så, och, eh, och ibland är det bara verkligen för att någon tycker att jag har snygga tatueringar och det inte mm. är något alltså, så här äckligt. Men eh, man, ibland liksom, så får man den här äckliga obehagskänslan mm. i alla fall. Och det är vanligt. Så. Ja, så bara Gud, för att ja. du, du, du som lyssnar kanske är en man som absolut inte ser tjejer på gymmet på det sättet så betyder inte det att det inte finns män som Nej. gör det. Det fanns en annan mm. man på gymmet som alltid var där när jag var där. Och han var lite mer försiktig, försiktig liksom mm. när jag var där med vad mm. han sa och gjorde. Och, eh, jag boxades också då, två gånger i veckan och hade min mamma med mig. vid de tillfällena. Mm. Så att det, alltså det kändes nästan som att han... Det var nästan som att han var lite rädd över att jag skulle ha berättat för mamma mm. om, om vad han har skrivit till mig. och sådana saker. När Han såg oss där och det, sådär. Han vågade knappt hälsa typ, när min mamma var med. Alltså, mm. sådana grejer. Men i vilket fall, han kunde ju skriva... Och han kan höra av sig till mig än idag. och skicka både videos och text. Där han, Särskilt förr berömde min kropp väldigt mycket. Mm. Eh, och eh, ville ses. Mm. Och han, eh, han drog liksom... Alltså jag vet inte hur man ska säga det, men han försökte hela tiden typ glida in konversationer till att handla om vuxenmys. Mm. Och kunde säga kommentarer som oh, just, att så här, yeah. “mina fötter är stora, du vet vad det betyder” Alltså, yeah. <laughs> alltså såna här grejer och jag kan inte ja. prata om den här personen så mycket mer än så för att folk kanske undrar varför mm. jag överhuvudtaget svarade honom vilket mm. jag slutade göra många gånger men det fanns också en anledning till att jag eh, ja. var i en position där jag inte helt kunde ja. be honom dra åt helvete. Jag vet ju om det här verkligen och det är ingenting vi kan nämna Nej. så tyvärr så vi får ju lämna ja. det så. Men det, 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 det var ju väldigt mycket hela tiden mm. just om min kropp och och att jag var sexig och att mm. jag ditt och datt och att man hela tiden ledde in det med andra ord till att ha med vuxen mys att göra mm. och liksom så här vi, konstiga videos mm. när man hör en Ja, mm. ah. ah. nej <laughs> alltså. Mycket sånt mm. förutom det då, en annan grej som mm. jag har tänkt på. Det är alla, och det vet ju du också om, mm. alla som kommer fram och ber om en snapchat på gymnasiet. Oh, ja, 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 ja. Det är ju sjukt. Alltså ja. jag hade inte mm. kunnat tro att det är, och, så här, och det här säger ju inte vi för att så här, skryta eller vi så och, alltså så här, inget sånt pick me-grej överhuvudtaget. Utan bara utifrån att, så här, att man det vill... är så det är och det är mm. obehagligt, det är ingenting man njuter av. Nej. För att alltså sen, så många som ändå ja. kommer fram och sen, vill ha en snapchat mm. typ. Ja. Sen, men sen måste man ju ändå att de måste ju kunna få ge, göra ett försök. Men det är ju om det blir sen att de fortsätter, typ så. Ja, men ett försök kan man ju göra och de kanske inte vet att det är jättemånga andra till exempel. Ja men så även, det även, även om det såklart är okej okay att mm. göra så, mm. så är det ju fortfarande någonting som bidrar till att särfan, fan alltså folk kollar på mig på Youtube. Ja jag. exakt, man och vill det ju där vara Och man tycker det är jobbigt. Mm. Men uppenbart så, även om en sån grej är okej, okay, så är det ändå någonting som indikerar på att okej okay, folk ser dig på mm. gymmet. Och att man när man gymmar som tjej så kanske man ofta vill gå dit och vara lite det är osynlig. Typ. Ja, verkligen. Jag har också varit med om... Alltså jag vet inte om jag ska ta upp mm. ännu mer. men Det, då, det var ju en, en kille som kom fram till mig som såg väldigt väldigt ung ut. Mm. Och längre bort så stod hans killkompisar. Mm. Um, mm. Och jag hade mina hörlurar i, men jag sneglade mm. väl över. Och jag märkte på något sätt att det här är någon uppgörelse. Typ. Mm. Så att Den här ena killen då kommer fram till mig och frågar om min snapchat och jag mm. säger nej. Vilket jag gjort i alla- vilket i princip. Och sen så säger han... Ah, “Skyrra, snälla. Alltså, mina mm. kompisar står där borta. och Jag, må, jag måste verkligen få din snapchat.” mm. Och jag bara... Nej. Alltså så här, Jag var ju singel. Mm. Jag, alltså, det, det, jag vet inte. Alltså, det enda jag tänkte på, “Hur gammal är du?” mm. Det spelar roll. Men det spelar också överhuvudtaget roll att du står här med dina killkompisar och frågar efter min snap och jag ska ge dig det för din skull. Mm. Alltså, jag hade kunnat gjort det för hans skull, men jag var så här... Alltså, mm. Kom igen. Alltså det blir... Också att sätta mig i en konstig situation Verkligen. kan jag tycka. Ja, jag hade ju också en massa ganska unga killar utanför mitt gym. Ju. Ja, just det. Så att jag blev, blev rädd att gå till gymmet och från gymmet mm. och sånt här. Så alltså att min PT brukar ju alltid nu också följa mig utifrån gymmet. Och han sa även till de här killarna, för att det hände jättemånga gånger att de stod inte och väntade på mig, liksom, utan det var ju bara det var bara att de gick i skolan som ligger precis vid gymmet, så att De mm. råkade ju stötta på mig då, ofta på deras lunchrast eller på någon rast. och så. och så att de då sen, såhär, Jättemånga killar började ropa efter mig. De skulle ta bilder med mig varje gång. och De första två gångerna var jag ju snäll och tog bild då med dem. Mm. Men sen att de skulle ha bild igen och igen och igen och mm. att det var så här, jag följde dig på Onlyfans. Och när jag försökte då gick jag iväg typ såhär, och försökte då att, såhär, avbryta, att nej, men nu måste jag gå och träna, liksom, nu måste jag hem. Sånt. För mm. de ställde sig verkligen typ i en ring runt mig och skulle mm. prata med mig. Och så här, väldigt, det, det blev bara en jätteobekväm ja. situation för mig. Så många killar, unga, och att de började så här, lite skämta om mig, min, om mina Onlyfans och sånt. Här. Och mm. Det blir så här, man bara, men det är inte okej okay att göra så här. Och särskilt när jag då känner jag mig som fulast när jag är typ på väg från eller till gymmet. För att mm. Det är typ då jag ofta känner mig som allra fulast, på dygnet. Eller så. Ja. Och då vill inte jag heller stå där och ta en massa bilder och känna att ja. Ah. Men så att det var en lite jobbig situation. Men de har inte pratat med mig nu på ett tag sedan min PT sa till ah, dem. Ja gud vad bra Men att de lyssnar fall. Jag kom på en till grej som hände mig. Eller en kille som skrev till mig. Eh, och har skrivit till mig. Jag kommer inte ihåg om han skrev till mig på Onlyfans eller om det var på Instagram. Men det var att han skrev då att han har sett mig på gymmet och jag kommer inte ihåg men att han tänkte på mig. Var det hur jag såg ut naken eller någonting? Jag kommer inte ihåg när jag Alltså så här, Det var någonting mm. om att han var så såhär. Ja, jag kommer inte ihåg vad det var han skrev nu exakt. Men det var någonting om liksom, att det enda han kunde tänka på när han såg mig på gymmet var mig naken. typ Och sånt. Ja. Så här, och det är ingenting man vill höra alltså, när man är på gymmet. Jag visste inte heller vem den där killen var. Men sånt här har ju faktiskt inte påverkat mig så mycket. ändå. Jag, jag, är så, jag bryr mig inte så mycket. Så att, det har varit helt okej. Okay, och jag känner mig väldigt bekväm på Gymmet nu i början kanske det var lite obekvämt men nu är det så här jag känner ju så alltså jättemånga där så att jag känner mig alltid väldigt trygg. Ja alltså jag skulle inte säga att jag känt mig otrygg heller men jag, jag tror också att det har att göra med att som tjej så är det här inte. Det, är det är inte att, bara på gymmet det har hänt. Alltså så här att det är ju som, jag tror att som tjej så är man kanske tyvärr lite mer van ja. vid att killar kanske mm. lägger kommentarer, kommer mm. fram, skriver till en på ett ja. märkligt sätt. Alltså sådana grejer och jag har absolut inte känt mig otrygg men vissa gånger har jag ju verkligen mm. känt när jag ska till gymmet att bara här, jag orkar inte att det kommer mm. fram någon idag. Jag orkar inte få ett sånt här meddelande efter att jag har varit där. Mm. Eller meddelande om att så här mm. kommer du till gymmet från någon som är snuskig? Mm. För att man vill gå dit, och göra sin grej och sen gå hem igen. Ja. Ehm, och så det är att, inte alltid jättekul att känna då att man är utstirrad. Liksom. Så att det är han killen på TikTok? Um, om han ser det här så alltså kan man ju hoppas mm. att han nu har lite mer förståelse. För att det är helt förståeligt att tjejer känner sig otrygga mm. alltså på gymmet. Äh, för det är om ju en det väldigt... inte är alla män så är det liksom... det händer, Sånt här händer. Ja, så. precis. Och jag kommer att tänka på det också. Att det var en gång jag såg på också typ Tiktok eller Instagram, jag kommer inte ihåg. Att det var någon kille som hade typ lagt ut och ifrågasatt att okay, tjejer, om ni inte vill att man ska kolla på er på gymmet. Varför har ni mm. så utmanande kläder på er? Alltså typ så här, ja. Varför tränar inte sport-bh då? Ha en tröja på er ja. och sånt. Som att det är klädernas fel. Ja, är man bara, men sport-bh? Killar, killar går och tränar utan tröja. Men alltså, att träna i sport, jag tränar alltid i sport-bh, shorts eller träningstights. Mm. Jag har aldrig liksom någon t-shirt eller tröja Alltså över, utan De flesta har ju sport-bh. Det är ju, det, är ju ingen, för då, det han menade var ju typ att ni har, det har en bh, alltså underkläder. Typ. Mm. Men det är, inte, alltså, det är ju en den heter ju bara sport-bh men det är ju en träningstopp mm. som man har när man tränar. Alltså, problemet tycker jag ju ligger i att eh, man blir objektifierad. Ja. Alltså, det är ju likadant som, alltså, så här, nu drar jag det här väldigt väldigt långt så ta mig inte på orden och ta mig med en alltså, stor nypa salt. men det är ju och, alltså, en kind of liknelse med när någon är utsatt för övergrepp och mm. man kritiserar vad personen hade på sig. Ja, det blir så. Alltså, ja, Jag kan tycka att det är, alltså och likväl alltså när man gymmar det handlar ju inte bara om att ah, jag vill visa upp mina tuttar. Eller det handlar inte alls om att ah, jag vill visa Nej, upp mina tuttar. Jag ty tycker det är skönast och det är så jävla varmt. Jag vill Ja inte ha det, det är jättevarmt på, på gym. Mm. Och killar går utan tröjor eller linne och sånt. Absolut att man hade kunnat ta på sig ett linne i så fall men det blir också varmt. Ja, ja, ja. Och på det, det, för det är ju också kan jag men tycka man ska inte är nice att, göra att det. se. Alltså se eh, sina axlar ja. och sin rygg. Och sånt när man tränar ja. kan jag tycka om att göra för att såhär, känna att man mm. har kontakt och se. Och, alltså, ja. um, det handlar ju inte om att alltså, man, man kläger man sig inte för att visa upp liksom, sig för män. Nej absolut inte. Det är utan, helt sjukt att, man, alltså, att absolut att det finns tjejer som gör det också. Ja. vi gör det ju men man kan inte utgå från att alla bara gör det. Nej och sen att träningstights ser ut som de gör, ja det finns likadana för män. Alltså såhär och de är väl mer ja. utmanande när männa på sig dem i så fall. Ja oh, alltså, verkligen. Helt alltså, ärligt. Ja herregud ja. Och mjukisbyxor är skitvarmt att träna i. Ja det i. går inte, det går inte. Alltså såhär. Uh, nej. nej jag, och jag, jag vet tycker inte det. det är snyggt. Alltså, jag känner ju, alltså jag tycker det är så snyggt med träningstights så då vill jag mm. ha det för min skull inte för någon annans skull. Ja men jag det är inte heller i vägen på maskiner som såhär lösare byxor. Exakt. Och, man och... och de är sköna, så att svettas i för att det, annars ja. Om man svettas i någonting som sitter löst, Det blir så här, ja. de här sitter ju där de ska, det blir som en extra hud bara. Så att kläder är ju bara helt sjukt att det ska vara. Liksom då att Ta på dig mer kläder om du inte vill att killar ska kolla, det är ju bara helt mm. så stört. Så. Ja men det är ju inte så att vi håller på och liksom för att man ser en man utan tröja på gymmet Nej. och många gånger kanske män drar av sig tröjan på gymmet för att man vill visa sina magmuskler. Ja, de Men det finns... är inte så att majoriteten av tjejerna går runt i sport för att man vill visa upp sina duttar. Nej, alltså, Nej jag det, vet det inte. skulle jag inte säga i alla fall att jag tror att det är. Nej, jag tror Nej. faktiskt inte heller det. Så att... Jag, vet inte. jag kanske säger ganska mycket om en själv när man säger såna saker. Jag vet inte. Ja, såklart att det finns tjejer som säkert går också till mig bara för att flörta med killar. Så finns det mm. så. ju ja, så Men absolut. Är... Ja. Mm. Man kan ju inte säga liksom bara... att tjejer får inte eller så, Ja, Som du mm. sa, att klä er inte så om, man, om ni inte vill bli liksom Det är jättekonstigt. Ja, verkligen. <laughs> Det här med att bli bjuden på gratis grejer eller få ja. saker gratis. Ja. Alltså fy fan vad jobbigt där. är och jag minns att jag tyckte det även alltså förr när jag höll på med sociala medier mm. mer då gjorde jag ju samarbeten och det var mer så här kom och hos oss ja. så och jag minns att jag tyckte att det var jobbigt då också. Mm. Eh, men jag hade också mer följare då. Jag tror att det var lite mer att jag. Det kändes lite bättre då har mm. jag för mig, men jag minns verkligen att jag tyckte att det var jobbigt. Ja. idag det är så Jävla jobbigt. Tycker du inte? Jo, jag kan tycka det ibland. Ja. ja. Att Man känner typ inte att man har rätten till att få mm. det. Typ. Ja, Och om du känner det, vad mm. fan tror du jag känner då? <laughs> Men för grejen ja. alltså jag var på... Eh, kan jag outa det? Ja. Jag var mm. på Josefina så fick mm. äta deras brunch. De mm. bjöd in mig och jag fick ta med vänner och mm. testa på den. Jätte fint av mm. dem. Jättetrevligt, det var hur bra som helst och jag kan verkligen rekommendera det till mm. alla och det är genuint när jag säger. Mm. Vi kan gå dit en gång då igen. Ja. ja, jättegärna. Det är mm. Men eh, det, det, jag tar det som ett exempel för att det var det senaste. Mm. Och det, alltså jag tycker att det är så jäkla jobbigt. Alltså jag hade svårt att sova kvällen innan mm. och jag var så nära på att inte svara på det här meddelandet eller tacka nej typ. För att mm. jag tycker att det är så jobbigt att jag ska gå dit och liksom förvänta mig att jag ska ja. få saker och ting gratis. Den stela grejen när man ska gå sen och typ bara såhär. Äh. Ja, uh. ja var det klart? Ja exakt. Ja, den, den, jag tycker det är kommer. Uh. Uh. Det är så många som ändå har sagt till mig så här, du borde utnyttja det. Och mm. typ så här: ja men Exakt. du kan ju äta gratis på den här restaurangen mm. så varför gör du inte det? Jag vet! Oh. Och man bara, ja jo, fast jag betalar typ hellre för att jag tycker mm. det är lite jobbigt att du behöva skriva och säga att jag kommer. Eller att, så här, ja. ja, för jag kommer ihåg också en gång, det var en kille jag träffade. Så mm. skulle vi äta så här, och så brukar det få gratis ibland på det här stället men då var ju inte grändar den här gången och mm. då säger min, då han som killen bara, nej, du ska inte ska betala. Och så betalar jag och han försöker typ sträcka undan min hand och bara du ska inte betala. typ betala. Jag bara sluta liksom. Mm. Så bara betalar jag för det här var ju någon, någon annan i kassan som inte har någon koll på att jag ska mm. bruka äta gratis. typ Så så jag bara men jag, då betalar jag hellre. Och han var verkligen typ, vi började nästan bråka om det här för att han tyckte att du ska ha gratis. Typ. Man bara, ja. Men alltså snälla någon, nej. det Oh, jag, vet inte. Jag, tycker, jag tycker verkligen att det är skitjobbigt. Jag vill inte mm. förvänta mig någonting och sen att, eh, ah, nej, men Jag tycker också att det är jobbigt. Ja, men det är ju det. och jag, mm. alltså, jag, tror att, jag tror att det finns människor som är väldigt mycket bättre att utnyttja det ja. än vad kanske du och sen jag är. Sen måste man också typ ändå kanske inse att alltså, det är ju bara då kanske lite mat. Och att man, de, det genererar dem så mycket mer att vi är där och äter egentligen, ja. så är det ju. Men så att man ska ju ändå typ ta för sig lite mer. Alltså, mm. i alla, så här. Men jag tycker ju verkligen att det kan vara jobbigt. För jag att känna ja, för Det är ju samma sak, typ den här diskussionen om att influencers tjänar mycket pengar. Mm. Och det är ju också, alltså, om jag tänker tillbaka på när mm. jag gjorde samarbeten, mera att, så här, att sätta ett pris på sig själv. Ja. Vad man ska ta betalt mm. för ett samarbete. Den mm. grejen är ju också jättejobbig och jag vet att jag fick hjälp av dig mm. med det då. Mm. Ähm, men jag kan tänka mig äh, att det känns jävligt jobbigt som influencer ah. att typ så här förhandla om pris inför yep. ett samarbete mm. och allt sånt. Men om man kollar, för att jag har en kompis som har läst eh, någon ekonomikurs typ, mm. där man pratade om influencers och vad de tjänar. Mm. Och då gjorde de en jämförelse med vad det kostar att ha typ en Eh, planschreklam eller tv-reklam ja. och andra typer av reklamer. Ja. Och helt plötsligt så blev det jäkligt rimligt att influencers tar mm, de pengarna mm, de tar ja, för precis. att det når ut till en viss målgrupp och en större ja. utsträckning och liksom ja. det är det som är inne. Så att eh, hon jobbar inte med sociala medier mm. själv men hon sa att så här, det är verkligen rimligt och många mm. tar liksom för lite jämförelse med, mm -hmm. med vad de hade kunnat så är det göra. Ju. Så är det ju faktiskt. Ja, men det är ju en svår Grej. Ja, ja, verkligen. För man känner sig ändå att ah, det är ändå stora summor och ska jag säga att jag vill ha det här. Alltså, det kändes, mm. Man känner sig så... Det, ja, men det kan vara lite jobbigt. Ja, det är, alltså, mm. det är så tufft. Så. Ja, ja, det är så tufft. Det är så, tufft. Det är det är så, så tufft, tufft, med verkligen. verkligen Nej, men ja, jag vet inte. det var bara en inflykare att inflikare. Fan, vad jobbigt det är. Mm. Gud vilket ilandsproblem. problem. Gud vad det här, är med fi. alltså ja. usch på den här diskussionen. Nej, men. men nej, nej det är väl, nej det är inte, usch. Alltså, men du jag fattar, jag fattar vad jag menar. Det, det här alltså, handlar det, ju om att vi inte tycker att vi förtjänar det. Ja exakt. Så jag tycker inte det är så här. Nej, men, men, man, men Man känner sig som man bara så här, Det är inte världens största problem. Man kommer som en liten bara. blob och bara i vägen. Eller, jag ja menar, jag, inte. Jag, men jag fattar vad du menar verkligen. Exakt jag kan känna igen mig. Oh. Knölar sig. Knöla sig. <laughs> Okej, okay, ja, det var väl inget trevligt läppglans. Nej. Nej. Nej Mitt borta. Det, det är detsamma. starkt också. Jag har ju köpt... Alltså, det, jag har ju köpt ja, det var en chili på förpackningen. Planting. Jag tänkte att ja, men det plampar väl. Men av någon anledning så tänkte jag inte på mm. att det skulle... Liksom, alltså, legit vara starkt på läpparna mm. och får man in det i munnen ja. så är det starkt. Oj, oh, jävlar. Mm. Shit. Ja, det är jag väl att testa. Mm. Varsågod, gör. Ja. Mm. Nej, men, ja, ska vi ta och avrunda ja, vi gör tre här? vi mm. Vad roligt att ni har lyssnat på oss. Ja, alltid jättekul att ni är här med oss. Mm. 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 Så att vi hoppas att ni tycker om avsnittet och är tillbaka igen med oss nästa vecka. Ni får ta hand om er så länge. Mm. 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 Ha det så bra.